Va? Men mamma, det här är ju inte den mjölken som vi brukar köpa. Precis, det är därför att mjölken är kravmärkt. Kravmärkt? Just precis. Vad tycker du om människor? Ja, de hjälper oss med transporter. Håller jag sällskap? Och lagar våra lyxstolpar? För sitt eget liv! Och det tackar jag dem vi har mat på bordet, så jag gillar dem! Då vill säkert du veta mer om kravmärkt. Häng med! Människan har varit ett väldigt nyttigt och viktigt djur för våran överlevnad, ända sedan vi kom hit till jorden. Det betyder dock inte att de alltid har behandlats väl. På många farmar så får människorna där dela på väldigt trånga utrymmen. Ibland ryms flera tusentals människor på en kubikmeter koja. På kravgårdarna så har de däremot stora utrymmen att röra sig på och har även tillgång till mycket stimulans. Om du vill stoppa den universella uppvärmningen, köp då från våra kravgårdar där fodret är odlat på Mars. Våran granne ett stenkast ifrån. Och här är kravföretagets vd. Vi här på kravgårdarna jobbar jämt för innovationer. Vi har bland annat tagit bort de gamla hemska mjölkmaskinerna. Och ersatt av det här. Det här är en replika av ett människofoster. Kvinnorna ömmar dem och de tar dem för sina egna. Och det bästa, det kommer här. Färsk mjölk. Och för de yngre så har vi tagit fram en armband fäst på människornas handled. Kan komma i kontakt med människor på våra kravgårdar. Så att man kan till exempel mata dem, klappa dem eller dyssa dem till sömns. Min människa får mat! Min människa sover! Min människa parar sig! Som vi här på kravgårdarna brukar säga, en glad människa är en god människa. En del filosofer hävdar att det är moraliskt förkastligt att äta människor. Har ni någonsin ställt er frågan hur det skulle kännas om ännu inte egentliga livsformer än ni kom till jorden och hade er på farmar? Vilka röstkull du? Nej, nu blir du musik med våra kravmärkta musikinstrument.